Någonting väldigt otäckt som du var med om? Ja. Eh, egentligen har väl jag tyvärr mått utåt sett eh, oavsett när jag har träffat er eller andra och, och så där, varit i tv. Kanske hållit upp en fasad av att jag har mått väldigt bra. Men innerst inne så har jag varit den här klassiska clownen som är ledsen inombords. Jag har inte mått bra. Eh, och sen så kulminerade det i eh, att jag höll på att dö. Eh, när jag hade druckit för mycket sprit. För några år sedan. Och då. Det här var utanför krogen. Ja. I Stockholm på ett ställe som heter F12. Där jag ramlade i vattnet sent på natten runt tre. Och överlevde bara tack vare att en av vakterna såg mig falla i. För det här var utan, utanför riksdagen då. Där det är extremt strömt och massa undervattensväxter och sånt. Så att jag blev neddragen i vattnet. Och en av de här vaktchefen, eller vaktchefen då, Andreas som räddade mitt liv berättat att eh, det var bara sekunder från att jag hade dött. För min hand var ändå enda som stack upp innan han lyckades slita upp mig i vattnet. För han hade skottsäker väst och kunde inte dyka i. och Det kunde ha slutat riktigt illa. Så det blev ju ett rejält uppvaknande. Uh, och jag börjar ifrågasätta allt. Och det är, det är mycket det kommer handla om. Men det får, inte bli, det får inte bli för allvarligt heller. Det är som jag säger att, att han slet upp med vattnet var, för jag hade tydligen glömt att betala notan. Men uh, så det ska vara liksom. En, jag kommer vara väldigt personlig och, och, och sådär. Men det handlar mycket om också att. Det här, jag exemplifierar kanske med mitt liv. Men att alla, oavsett om man befinner sig i en dålig relation, i en jobbsituation man inte vill vara i eller något annat. Man kanske. Behöver ställa sig själv. Jag har ett liv. Lever jag det liv jag vill leva? Eller är det dags att göra upp med sig själv? Och det det jag hoppas kunna inspirera folk till. att så här, Jag har i alla fall bestämt mig. Och sen är det inte enkelt. Det finns massa fallgropar. Att man faller tillbaka hit eller dit och så. Mm. så att, och du, vad har du kommit fram till då? När du har funderat på det här? Vill du? Bryta mönstret. Man undrar ju oh, ja. lite hur allvarlig du är med det här huset på landet och fredagsmys mig så. Varför ungar. undrar man det? Varför skulle det inte vara allvarlig? Nej men alltså är det det du har kommit fram till? På riktigt? Det är verkligen en ja. det känns. Ja, jag är trött på maratonpullningar. <laughs>